Men vi börjar komma någon vatten då med maskiner, känns det. Jajamän. Se om vi har lite mat här kanske. Jajamän. Ja, vi kan göra. Jag lyckas lära mig hur man gör smacker, tänkte jag säga. Det blev en blandning här. Ja, ah, nice. Så att man har, kolla här. Man har bröd. Ja. Yeah. Så höger klickar man på den här då. Nej. Du har bröd. Okay, alltså du lägger okay, ut den genom att högerklicka. Okej, okay, ja. Och så tar du... ska vi se om jag har något. Ja, kom här istället. Ja. Och så tar man... här, varsågod. Du hackar lite morot. Okej. Okay. Vad vill du mer ha, tro? Du kanske vill ha... Har jag någon tomat? Gurka kan vara gott på... Nej, det har vi inte. Okej. Okay. Här. Okay. Och så kan du få hacka den här. Så. Okay. Så, då och så tar du högerklicka på kniven. Så du plockar upp den. Ja, men okej, okay, så. Ja. Och så lägger du ut kycklingen. Och så högerklickar du med kniven. Nu fick jag den, men här. Ja, sen så antar jag. Ja, vad var det mer jag gav dig? Det var bara det jag gav dig. Jag tror det. Högerklicka bara allting. Bara, ja, ja. Vackert, va? Och så lägger du på... Bröd igen. Ja. Och så nu slår du bort den. Hey, nice. Har du din macka? Ja, jag har en till. Ja, jag behöver ju också göra massa mackor. Jag har ingen macka. Är det liksom så här, kan man göra helt själv vilket recept man vill? Ja, jag tror det. Coolt. Bara spamma ut massa med de ingredienserna jag har nu. Jag tänkte ju någon dag när vi kanske inte håller på så mycket med maskiner kanske. Att man skulle börja designa ett hus och kanske designa lite runt omkring här kanske. Just det, vill du kolla hur man... Fattar du hur man får äggplant eller? Äggplant. Man får en crate. Och sen vart man får craten ifrån, det står inte. Antar att det är äggplant seeds vi börjar föreställa. Ja, finns det? Ja. Ja, det finns, okej. Okay. Men det står inte på något sätt hur man... Eller här, vänta. Nej, det är white eggplant. Compostable. Ja, det är nog bara att man kan lägga seedsen i komposter. Ja, precis. Kanske är bara samma grej som tomat och sånt där. Man får springa runt lite och så hittar man det. Jag skulle kunna bara gå ut på något random äventyr och bara leta efter massa random saker som vi tar med hem liksom. Och se om vi hittar... Gör det. Ja. Jag skulle vilja hitta kaktus så vi kan en kaktusfarm. Kan... Det är sant alltså. Så. Så. Ja. I norr skulle vi. Hur mycket bröd har du? Jag har 49 bara bröd och sen har jag typ 6 mackor. What the fuck? Då vet vi vem som har tagit allt vete. Nej, ska... Vem är det som bor här? Har inte det bästa liv... Ja, det är nog här. Hallå. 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 Va? Jag är mutad. Vad gör ni här? Ja, vi är ute på ett litet äventyr och försöker leta efter lite saker. Så, så okay. Hittar vi er bas här. Ja. Så hur är läget här då? Bra. Vi jobbar ju på att få igång tåg ordentligt. Ja, ah, så okay, det är ni som har byggt... tågfälsen där uppe. Ja. Nice, nice. Så långt har inte vi kommit än riktigt. Vi lär oss fortfarande. Ja. Jag kan lite för mycket om crates så... Ja, det... Ja. Ja, ja vi har typ mest bara gjort matfarm, träfarm, stenfarm. Typ. Ja, vi borde nog göra... Ansight farm och någonting. Ah, just det. Ska nog göra det nu, jag har inget bättre för mig. Ja. Ja, lycka till med det så fort vi fortsätter. Ja, vi ses. Ja. Kanske. Ja. Kan man göra en ansight farm alltså? Tydligen. Kanske någonting man ska titta in på sen också. Okej, okay. Vad är det här gjort? Ja, då... Det är nog jävla secret gång.
Oj, i helvete. Har du något torches? Här nere spawners. Oh, nu har jag torch. Okay, vad mycket om du har. Ja. Och det här? Black candle. Jävlar vad det är. Det här bakom här också. Hittar du tillbaka eller? Här är en till. Jag tror jag gör det. Jag håller på att... Jag hittar fan inte tillbaka. Jag håller på att kolla alla ställen bara. Mm. Här är en till kista. Diamond sword. What the fuck, Yuki? Vad? Varsågod, du kan få den här. Oh, det spanade din nylle på mig. Det verkar inte finnas någonting med här, va? Här då? Jag var till där med sword. Oh, nice. Ja, men vi lyckade det vara svärde från. Ja, var det inte mer gånger här också? Kanske då. Ja, det måste vara flest banor. Det var typ på alla håll. Fan, jag undrade varför inte hände någonting på någon stream. Så kollade jag på Lulu och han är inte här. Jag bara, fan. Vi har fucking PvP-fight där. Jävlar, Jocke! Ja. Ah, oh, Jesus! Jävlar. Oh, Jesus! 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 Ah. Jag blir omringad! Jag med! Oh, nej, jag är död! Eller jag är nere. Nej! Please help me! Jag kommer, Jocke! Ah! Ah, hjälp! Ah. Oh my god, Jocke, det är 100 stycken här! Okej, jag dog. Jag kan inte dö sådär. Det var tydligen. Det spanar skeleton som är Iron Sword, Jocke. Ja, jag såg det. Det var de som dödade mig. Här, det var där du dog. Jag fick spanen, tror jag. Ja. Jag ser din död. Wait, vad? Jag ser Jocks huvud. Vänta, det är någon annan. Vad ser ni? Tja. Hur är läget här? Ja, jag försöker lista ut saker, men det går inte så bra. Ah. Jag, jag dog ganska nyligen, så jag har fått springa tillbaka dit. Så, ja, vi hörs. Hejdå! Jag är snart framme. Jo. Ah, var gick man någonstans? Jocke, vart fan wait, är du? Wait, jag kommer typ dö igen. Please help me! Jag är fast! Jag vet inte var du är. Jag är fast i fan! Du dog, han är det innan. Jaha, du är tillbaka för du dog. Hur många saker ser jag? Jag är bakom dig också. Logga ut! Holy shit. Du ska veta vart du är. Du vet det där rummet där det var typ... Du får guida mig. Var det här du dog? Där inne till höger där. Kolla bara extra sånt där. För att protekta mig medan jag laddar också. Ja då. Jag hinner typ lämna och joina 10 gånger innan Jocke joinar en gång. What? Vad led mig till sakerna? Inte hit. Åh nej. Här ligger jag. Tjena. Sa du precis tjena till dig själv? Men vad fan? Ja. Kolla. Det här är så coolt ut, det här vill jag portable storage interface. What? Kolla det här stället. Okej. Okay. Vad fan åker du, Jocke? Jag vill bara kolla in, det var så coolt med en liten ingång. Så. Cringe. Okej. Vänta, jag måste gå. How to kasta av sin kompis from a boat. Och här, något till höger har vi. I vattnet. How to kasta av. How do you cast off your compass? Compass. Ja, det. Det börjar låta mer fan heter det? Inte danska. Nästan danska. Skånska. Har vi några trapdoors? Nope, vi är döda. Men det är värt det. Ja. Det blir kul. Ja, vi är såhär. Åh, jävlar vad mycket skit. Det är bomber här, Jocke. Bomber! Jag måste upp. Det är typ glass. Det här bucket of frilled shark. Den låter ju mysig. Shark! Ah!
Robban, Robban. Vad fan händer? Robban, det är fist. Jag kommer, jag kommer. Jag plockar upp mig då. Ja, vi åker på, vi åker på. Oh my god. Fan är det där? Holy shit. Jag kastar bomber på den, åk tillbaka. Oh. Kobe. Kobe. Ja, det gick inte så bra. Ja, det är den. Vi dödar den. Hur mycket HP har den? Vanilj. Ah, han kommer, han kommer, han kommer! Ah! Oh! Du måste stanna, vi har den. Det är fan det bästa. Jag kan inte stanna den. Du har ju full HP. Vad lår du på då? Okay, jag hoppar ut du om du vill. Nej, klart oss. Du får jag tänker att vi båda hoppar ut och dör. Nu, nu, nu! Ah, vart är jag? Var jag? Nej, nej, båten, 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 hopp in i båten. Jocke! Hoppa ut! Men. Alltså, okej. Okay. Gellowag heter han. What, ett stort hjul här. Det är något till typ krokodilfiskhaj här. Vad finns det här under? En spanner. Frilled shark. De vill vi inte ha. Yeah. Nej, döda dem. Jag tog bort en spanner också. Det är en kanon här under. Ja, men jag skämtar du. Ja, tack så hämta med er. Jag tror det var jättestor haj. Jag vet att det är en massa hajer här under nu. Nej, men gearboxes. Jag dödade en. Längst ner är ju fan så mycket loot. Ja, jag vågar inte gå ner dit för det var hajer, men de kanske är borta nu eller? Jag dödade en. Okay. Jag håller på att försöka gå in i kaptenens hittarna. Eller var det här? Ja, det var här jag var inne. Kaptenen. Smoker. Jag måste göra. Oj, här var Iron. Ingen aning vad detta är för något. Golden Apple Crate. Nej, jag måste upp. Då kan jag dra upp där. I'm drunkning. I'm doing the drunkning. I'm doing. Kan man ta upp kanonen? Smoker. Man kan ta upp kanonen. Fan ska du den till? Skjuta Jakobs hus. Aha. What the fuck? Okej, bara var vi på en hit va? Att Fredrik var inne. Sånt är det, för då var inne. What the fuck? Kanske du har gibbat hela natten. Vi har inte tryckt här någon gång. Men jag och Fredrik gick ju på promenad innan. Är du säker att det var han? What? Imposter? Mm. Jag tror. Vad är det här? Pumpaträd? Gånger ut. Jocke, jag dör! Va? Åh nej, du gick på... Ofta det var sånt. Åh nej, var du någonstans nu då? Frågan är, var du någonstans? Jag var precis på nära att komma ner från den där jävla skiten. Ofta det fanns sådana block. Det finns vad är det, powder snow som gör att man åker rakt igenom snön. Man måste typ bara leta igenom varenda litet block här på berget för att hitta vilket block du gick på. Här, Jocke. Oh. Check, check, check. Här är ett sånt block. Åh, det står bara snowblock. Vilken lurefax. Okej, okay, du. Ja, man kan visst höga sen då. Då, se. Ah. Va? 3, 1, 2, 4. Här. Ja, ah, jo, det är nog. Okej, då är det bara börja hugga här, antar jag. Där, bara spela vidare lite, bara se exakt vart du sjönk. Där. Oj, vad långt. Hejdå! Okej, okay, jag tror jag hittar hålet. Ja, då är det bara fortsätta. Insta loggar ut, eller inte insta, men så fort jag fattar vad som händer. Det värsta är, alltså det är typ ett ställe också bara, så det var typ så trapparna. Så du borde kunna logga in nu. Ja, här är det till sånt här ställe. Ja. Check, check, check. What the fuck? Så han lägger. Ja, det är fan varje gång vi kommer till det här. Ja,
Får se om sömn kraschar också. Ja. Det var inte vi. Det var inte vi. Har du gått in i slottet? Ja, jag gick in lite snabbt, men det fanns fyra. Ja, du missade. Nej. Det fanns fyra. Du visste. Nej, det fanns fyra iron block där inne. Den nu är jag trött på dina... Det kommer farsan igen. Okej, pappa. It wasn't your house. Fan, vad är det? Sil. Vad fan är han på gruset? Jag tror inte du ska vara här. Inte. Nej, okay. Det där är... Han kanske bara vill ligga i solen. Mörda han. Nej, Måns. Det är tiger här, Joakim. Fuck. Ja, ska vi bara fortsätta det hållet eller? Eller vilket håll ska vi ta? Vilket är det hållet? Jag tror du var precis på i mig. Bara fortsätta typ norr eller east eller någonting. Tack.